Hej allesammans, you guys are in for a treat. För att jag har en hel låda med så mycket empties. Och det är så mycket bra empties i den här lådan som jag tänkte att vi skulle gå igenom idag. För er som inte vet vad konceptet empties är, så är det alltså en serie där jag sparar mitt skönhetsskräp och sen pratar jag om det tillsammans med er. Vad tyckte jag, vad är värt att köpa om? Nu slängde jag bronser på marken, det går bra nu. Alla såna här grejer som kan vara kul att veta om, sånt som helt enkelt har gått igenom. Och i regel tycker jag om väldigt mycket av det som jag har tagit slut på, för annars tar jag inte slut på saker. Mitt jobb är att på heltid recensera och testa nya saker, vilket betyder att det är liksom the best of the best. Sen brukar jag slänga in några saker, som det första vi kan prata om, som absolut inte det funkade för mig. Jag kommer inte nödvändigtvis slänga den här, någon annan kanske i min närhet kanske vill testa den. Men jag brukar passa på att prata om det. Så idag har jag så himla mycket grejer och jag tänker att vi bara hoppar in i den här videon, för den kommer bli lång nog. Jag heter Margareta, glöm inte bort att prenumerera för bövelen. Och nu kör vi. Det första då som jag faktiskt har rensat ut, det är en av få saker som jag liksom har tagit ut med flitoskopet. Det här är Make Prem, ett koreanskt märke som jag egentligen tycker otroligt mycket om. Men den här är relativt ny och det är deras cleansing oil with seed oils. Och den här gör så jävla ont i ögonen. Den tar bort smink jättebra, den är väldigt effektiv, men jävlar vad den gör ont i ögonen. Så it's a big no. Ni ser, jag kanske använt den 5-6 gånger kanske, och jag tänker att varje gång att det var nog inte så farligt, och varje gång jag bara oh my god, take it off. Så there it is, I don't like it. En till K-beauty produkt som jag däremot har älskat är patchesarna ifrån Dr. Circle. Dr. Circle är ett av mina mest använda hudvårdsmärken. Jag älskar nästan allt de gör, inklusive de här. Det här är från min favoritserie hos dem, som heter Hydral Reduce. Det är deras typ fuktserie, med andra ord inte något fett, utan det är rent fukt till ansiktet. Och det här är då deras underögonmasker som man kan ha. Helt magisk. Ganska dyra, men väldigt, väldigt bra. Inte jättedyra, men ändå en prislapp liksom. Glow ID, där Dr. Circle säljs, de är återförsäljare i Sverige, eller distributör i Sverige, så brukar de ofta ha erbjudanden och så. Jag brukar länka mycket på min Instagram och sådär. Och de här är definitivt värt prislappen om ni gillar såna här underögonpatches. Jag har en shedding spray ifrån Urban Decay, All Nighter heter den här. Det är enligt mig och många andra marknadens bästa setting spray. Det här är liksom the OG setting spray. Det var det här liksom som slog igenom ordentligt med setting sprays, och som har fått otroligt mycket uppmärksamhet genom åren, med all rätt. Jag vet inte hur många såna här jag gått igenom. Jag har redan öppnat en ny, jag är nästan halvvägs igenom en ny. Jag har redan en backup på den hemma, alltså. Det här är liksom the OG setting spray och den bästa. Så vill jag ha den bästa setting sprayen, så är det den här. Jag skulle dock inte rekommendera att ni använder den här riktigt varje dag, utan mer för special occasions. För den kan torka ut huden lite grann, eftersom den har ganska hög koncentration alkohol i sig. Och det är ingenting farligt, det är bara att den kan torka ut lite över tid. Så jag använder den inte riktigt varje dag, men alla gånger där jag vill att mitt smink ska verkligen hålla, så är det min All Nighter Shedding Spray. Jag har lite lövengrip, det är inga nyheter att jag tycker om de här produkterna. Alltså jag har, är det något kvar i dig? Nej. Det här är ett, ja det är en droppe här. Det här är ett av deras fuktserum. Ganska flötigt men väldigt härligt, lyster, återfuktande. Helt fantastiskt. Jag har gjort flera samarbeten med Lövengrip, och jag kommer att fortsätta jobba med Lövengrip så länge de vill ha mig, för att jag älskar Lövengrip. Oh, nu när jag tänker efter så har jag torrschampo. Jag får slänga ner det nästa gång, jag kom på att jag inte plockat ner det nu. Jag har torrschampo som jag tog slut på igår med från Lövengrip, men jag tycker så mycket om Lövengrip. De har verkligen steppat upp, och hela den här gröna serien är min favorit ifrån dem. Moisturizing serumet är ärligt talat typ en av de bästa på marknaden. Men det är ett ganska flötigt fuktserum. Facial creamen är också jättebra. Det är inte tillräckligt för mig. Det är en 24 timmars kräm, alltså inte bara en dagkräm, du kan också använda en kväll. Men jag som är väldigt torr behöver någonting fetare kvällstid. Men det sagt, älskar jag den här under smink. Den är också absolut tillräckligt dagtid för mig, för oftast går jag på med lite fetare typ solskydd och lite så. Så att riktigt, riktigt bra, men inte nattetid för mig. Den här ögonkrämen gillade jag inte, den här är inte, den här är kanske halvanvänd. Det här är
från Beauty Act, alltså då Kix Beauty, alltså Kix egna märke. Det är deras Glow Prime CC Eye Cream. Jag gillar hur den ser ut och så, men över tid så är inte det här tillräckligt. Jag behöver liksom någonting mer, någonting fetare, någonting så, för att jag är så himla torr. Vill man dock ha, alltså den är lite så här, jag ska visa er, för att den är ju inte slut då. Den är liksom lite, den är inte direkt färgad, men den har någon typ av pigment i sig. Som jag först tyckte jättemycket om, för den lyster, ser ni att den får, man får väldigt fin lyster och den ljusar upp väldigt fint. Så om du vill ha en ögonkräm som snarare gör så, återfukta lite grann, ger en fin lyster, väcker underögonet lite mer, jättefin. Men för mig som också behöver mycket fukt och fett, var inte den här tillräckligt. De har en annan som jag har i badrumsskåpet just nu, som jag tycker mycket bättre om, som jag inte har namnet på just nu. Så är det med det. Jag har lite solskydd här som jag tagit slut på. Jag vill säga att just nu så har jag inte gått igenom så mycket solskydd de sista ämtesarna. För jag håller på att testa nya typ varje vecka. För att vi håller på att göra ett full solskyddstest. Men jag har ju givetvis gått igenom några ändå. För solskydd går man igenom ganska mycket. Jag har tagit slut på 3 eller 4 Evy i år. Alltså Mousset. Den här jag har en... den här framför mig, men de har jag glömt att lägga här i, för typ Fredrik brukar få slattan och sånt med sitt jobbet och så. Men det här är i alla fall en av mina ultimata favoriter genom tiderna. Det är Vichys Capital Soleil SP50. Den här har de också släppt i ett tinted variant i år, som jag inte har hunnit testa än. Ja, kanske när ni får den här videon, jag vet inte riktigt när ni får den här videon, men jag kanske har hunnit testa den än, för den är på nästa, på min testa del liksom. Men jag älskar den här, den är parfymerad, så om man inte gillar det så kommer man inte gilla den här. Men den är fantastisk, den är tunn och lätt att jobba med, jättefin under makeup, den är inte för fet, den sjunker in jättefint. Älskar pumpen, bara bra saker. Det här är också bara bra saker. Det här hade jag några flaskor kvar som jag gått igenom hela hösten och hela vintern. Solskydd är typ det som jag oftast glömmer bort att lägga i mina empties, för att jag råkar slänga dem så. Jag går igenom så många solskydd liksom. De går jag igenom på ett annat sätt än min vanliga hudvård. Men det här är i alla fall Garnier Ambre Soleil, och den här verkar inte göras längre. Den här slog liksom oss allihopa med storm förra året. Det är en helt fantastiskt superlätt solskydd. Jag köpte på mig några när solsäsongen började ta liksom gå över. Och svin bra. Men jag hittar den ingenstans. Hittar ni den här någonstans och köp den, för den är skitbra. Vad har vi mer här då? En sak som inte är bra, som faktiskt inte gjorde ett jävla dritt. Jag har ändå använt upp hela. Det är några liksom slatta kvar, men väldigt lite. Det här är från märket Nioxin. Jag har testat deras shampoo och balsam och den här scalp reliefen då, och de har inte gjort ett dritt för mig. Shampoo och balsamet slutade jag använda efter bara halva flaskorna typ. Jag tyckte inte de gjorde någonting. Håret blev inte sämre, hårbotten blev inte sämre, men det blev inte heller bättre. Och den här scalp reliefen då är som ett serum som du har i hårbotten för att hjälpa till med typ så här irritation och sånt. Den här har inte gjort ett jävla dritt. Och den här är ganska dyr, så att jag är lite besviken på den här. Jag trodde på den här mer, för att det är väldigt, väldigt, väldigt många som tycker om den här. Men den gjorde ingenting för mig. Så jag kommer gå tillbaka, jag har redan gått tillbaka till min ifrån Davines, som jag tycker bättre om. So I don't like that. Jag har tagit slut på en förpackning av de här. Det här är Cloud Patch från Common Clouds. Ni som följer mig på Instagram har sett mig rekommendera de här om och om igen. Sorry för lätet, det var mitt telefon. Det här är alltså små, små moln, sådana här pimple patches som man sätter på finnar, och sen över natten så försvinner de, eller blir betydligt mycket mindre beroende på vilket stadie finnen är. Och det är 15 stycken små och 20 stycken stora, och jag älskar den här. Redan köpte en ny, redan öppnade en ny, redan använde nya. Helt fantastiskt. Så är du en person som brukar få enstaka finnar eller så, så skitbra. De går inte direkt att sminka över, men du kan ha dem kvällstid, eller om du inte har något smink på dig så kan du ha dem, för det gömmer finnarna väldigt bra. Man ser typ inte molnet på huden, vilket jag tycker är jättebra, plus att de är svinbilliga. Jag länkar dem här nere, och om jag glömmer, påminn mig så ska jag länka dem. Svintrevligt, svenskt företag. De är baserade i Stockholm. I really love it. Det här är svinbra verkligen. Och de är jättesöta med de små molnen. Nu ska vi se här då. Jag har en handtvål ifrån Lövengrip. Och jag har slutat ha med typ handtvål och duschtvål och sånt. För ni brukar inte bry er. Men den här var jag tvungen att prata om. För den här luktar så jävla gott. Den här fick jag när jag gjorde mitt första samarbete. Eller någonting sånt med Lövengrip i höstas. Och sen har jag inte använt den förrän vi flyttade nu. Och wow, den är så himla god verkligen. Kommer köpa om. Här har jag ett par fransar som jag inte kommer ihåg vad jag tyckte. Det är i alla fall Ilure, jag tycker att de gör helt ok fransar. Rätt bra faktiskt, bra för prislappen. Men jag kan inte säga exakt vad jag tyckte om den här. Det här är stylen oklar.
spelar ingen roll. Sen har jag tagit slut på 2 av mina favoritprodukter ifrån Paula's Choice. Redan köpt, står redan nya i badrummet. Det här är Paula's Choice Hydrating Treatment Mask och Paula's Choice 2% BH Liquid Exfoliate. Liquid Exfoliate är en BHA som är superbra för att lösa upp orenheter, finnar, blipor i ansiktet. Och det här är en jätte näringsrik och återfuktande nattmask som jag använder som en nattkräm. Och de här ihop gör att jag vaknar med perfekt typ varje gång jag använder dem. Helt fantastiska. Kör inte för hårt med exfolieringen. Det är jätteviktigt när vi pratar all exfoliering. Men den här kan vara ganska rivig om man inte är van att använda BHA. Men den är för nybörjare tycker jag. Men var bara försiktig, använd den bara någon gång i veckan till en början och se hur din hud mår. Du ska inte bli röd, ingen irritation, inget sånt. Du ska bara vakna med exfolierad och renare hy helt enkelt. 2 stycken staples i mitt hudvårdsskåp och jag skulle inte kunna leva en enda dag i mitt liv utan de här 2. De kommer vara i mitt hudvårdskit forever. Skål! Det är väldigt mycket pratande på väldigt kort tid. Så jag ska bara ha lite fukta strupen lite grann. Skitbra grejer i alla fall. Jag har tagit slut på min favorit. Eller helt ärligt så är den typ inte riktigt slut. Jag skulle kunna klippa upp den men jag orkar inte. Jag köpte en ny istället. Det här är min favorit ögonskuggsbas ifrån Gloss Gods. Det är deras Crease Killer That Base. Och den är fantastisk. Jag har den i färg nummer 03. Och den är bäst. Jag redan köpte en ny. Kommer aldrig sluta använda. Kan svära på det. Vill du ha en bra ögonskuggsbas? Det här är liksom, this is where it's at. Alltså jag har liksom nya här, alltså jag älskar den så bra. I would die on that hill. Det är det bästa. Jag har så mycket kvar här i. Herregud, jag har ett olja från MPK. Det är deras Gold Magician Firming Oil. Jättebra, har älskat den. Det har varit en av mina favoritoljor hela hösten, hela vintern. Jag använder inte olja varje dag så, men det är perfekt för att liksom låsa in saker i huden och gör huden jättemjuk och följsam. Och den här ger verkligen en jättefin lyster i huden som jag älskar. Har också i vintras när jag var så alla torrast droppat i min foundation. Funkar alldeles utmärkt. Varför lär jag mig aldrig att jag måste göra plats vid mitt bord när jag ska filma saker. Här är 2 ögonkrämer som jag tagit slut på. Jag tycker om dem lika mycket. Det är Autocorrect från Sandy Riley och det är Royal Vita Propolis Eye Serum ifrån, nej, Eye Cream, inte Serum, ifrån Dr. Circle. 2 av mina favoritmärken, superfina ögonkrämer, fuktrika, inte för tjocka, sitter fint under smink, älskar båda. Den här är lite mer uppljusande än den här, men de är fina. Och den här är liksom lite mer uppljusande och deep-puffande och den här är lite mer djup. Näring, återfuktning, lalla. Så det är lite vilket man vill ha. Men jag älskar båda equally. Och jag har inte köpt nya nu, men jag kommer med stor sannolikhet att göra det i framtiden. För de är helt fenomenala, måste jag ju vilja påstå då. Vi har så mycket grejer kvar. Vi har ju en till MPK-produkt. Det här är en av MPKs senaste produkter som de har släppt. Och också, enligt mig, den bästa produkten MPK någonsin har släppt. Det här är MPK, om ni undrar, är ett märke från Göteborg. Ett svenskt märke. Och Mette som driver det är en helt fantastisk kvinna. Jag har träffat henne tidigare. Och den här är bara så bra. Det är Golden Amber Probiotic Cleansing Balm. Och det är en oljerengöring eller ett balmrengöring som löser upp allt smink, all hud, alltså solskydd, rubbet du har på ansiktet, vax i ögonen, alltså rubbet, den tar bort allt. Och den luktar så himla gott. Det är inte någon tillsatt parfym utan den bara doftar så himla gott i sig. Och de gör så himla bra produkter som jag absolut älskar. Den är fullproppad med probiotika och andra saker som liksom ska bara vara så himla bra för huden. Och den är helt fantastisk, otroligt snäll också. Alla verkar älska den här med alla rätt. Inte köpt om den än, men jag kommer säkerligen göra det i framtiden. För det är verkligen en sjukt bra liten produkt, får jag säga. Embrolys Late Cream Concentrate. Ni vet att jag älskar Prep Talk ifrån Budgie. Och det här är lite samma princip. Det här är en OG makeupartistprodukt som jag har haft i mitt makeupartist sedan jag utbildade mig till makeupartist. Det här är liksom en multiprodukt. Du kan använda den som en ansiktsmask. Dagkräm, nattkräm, på, vad heter det? Nagelband, torra områden. Du kan använda den på kroppen. Du kan använda den i foundation, på foundation. Det är verkligen en dunderprodukt som är väldigt återfuktande och väldigt lystgivande. Jag älskar den här.
Jag kan inte säga någonting annat. Och jag har, eftersom Budgies Prep Talk inte då, det var därför jag tog upp den, inte längre säljs just nu för att de håller på att byta förpackningen, så har jag mer eller mindre helt hoppat över till den här igen. Och jag vet inte varför jag någonsin gick ifrån den här. Jag köpte en ny, den kom i posten igår. Den här är magnifik på alla dess vis. Den är bra för alla hudtyper också. Den är extra bra för en torr eller en normal hudtyp. Det finns också en lite concentrate typ light eller... Ja, den heter, jag kommer inte ihåg exakt vad den heter, men det är i alla fall en lättare variant av den här som är bra på oljig hud. Jag älskar, kommer aldrig att inte liksom äga den här, även om jag vet att produkter... Jag, som sagt, jag testar så mycket produkter, det är så mycket nytt i mitt liv hela tiden. Att man liksom... Man glömmer inte bort, men i perioder så har jag blivit så besatt av produkter. Och jag har varit helt besatt av den här. Den här är enorm, det är 75 ml. Och ändå har jag tagit slut på den här i år. Liksom. Jag köpte den någon gång precis innan. Efter jag fick ett test i en adventskalender, alltså en mini. Och den, då följde jag för den igen och bara, wow, varför har jag inte använt den här? Den är amazing! Och sen köpte jag då en full size någon gång typ i jul eller sådär. Och nu har den tagit slut och jag älskar den så mycket. Så den här har jag några stycken. Jag har flera här framför mig som redan är öppnade och klara. Det här är en av mina favoritgrejer från Depend. Det är deras micellar pads. Perfekt för att rensa upp typ ögonskugga som ramlat ner. Och man behöver ta bort smink smidigt. Alltså ibland så är det bara liksom man behöver någonting lätt och smidigt. Man har inget vatten och så. Helt fenomenal produkt. Jag har också slängt min soft glam palett här i. Och varför då, tänker ni? Den är ju inte slut. Jo, den här är gammal. Det var dags. Jag köpte mig en ny. För ett tag sedan så hade... Så hade Kix 25% tror jag på alla ögonprodukter. Och då bara körde jag liksom rubbet. Så jag köpte en ny sån här. Och det var liksom dags. Den här hade några år på nacken. Det här är min mest använda neutrala palett genom tiderna. Jag tycker också att det är den bästa neutrala paletten. Förutsatt att man vill ha lite värme. Den är inte jättevarm, men den är ändå varm. Varm neutrala skuggor, så är liksom det här... This is where it's at. Och ni behöver inte leta. Go no further. Och det finns flera videor på min kanal. Många videor faktiskt där jag nämner den här. Och flera stycken sådana här, du vet, mina favoritneutrala paletter. Mitt favoritsmink, mitt mest använda smink. Mitt mest omköpta smink. Alltså you name it. Det här är, this is where it's at. Jag kommer aldrig heller gå en dag på denna jord utan att äga den här. Det är jag helt övertygad om. Ett litet läppbalsam ifrån det lilla svenska indiebrandet My Vicky Balm. Hon som driver det här är så fantastisk. Och det här är Sweet Mint som jag har tagit slut på. Jag älskar förpackning och allting. Jag vet att hon har släppt nya dofter slash färger. För de här är ofärgade, men någonting med lite färger som jag är sugen på att beställa hem. Jag har himla mycket läppbalsam. Men den här har jag haft i min väska hela hösten, hela vintern, och den har varit så trevlig. Jag älskar det här lite mintiga, den är så fräsch. Fredrik har också gillat den jättemycket. Och jag tycker det är så kul att en så duktig liksom svensk liten brutta har tagit fram en så rolig produkt. Så jätteroligt. Favoritdeon har vi också gått igenom än. Det är Rexonas Maximum Protection. Det här är en krämdeodorant, du vet, en sån här som man skruvar upp. Och de här... Det här är det bästa som finns för mina armhålor. Jag har väldigt känsliga armhålor och kan inte använda vad som helst. Jag får väldigt ont i körtlarna. Om ni känner i er armhåla så här, så har ni körtlar liksom innanför håren. Och mina blir väldigt lätt svullna och irriterade av fel deodorant. Och jag behöver inga tips på sån här naturliga saltios bla bla bla. Det blir precis likadant av det. Men den här funkar så bra för mig. Det är en antiperspirant, så den håller också vätskan borta, tänkte jag säga, svettet borta. Älskar denna, kommer aldrig sluta använda den. Eller så länge den funkar så kommer jag att använda den. Jag testar väldigt lite annat. Jag har också gått igenom en sån här. Det här är Lövengrips deo. Den här funkar jättebra, det här är en flytande deo. Jag tycker jättemycket om den. Men den är inte, jo, den är typ lika bra som Rexona. Jag är bara lite rädd, du vet, att testa för mycket och använda lite för mycket. Men de här är båda jättebra, båda är antiperspiranter. Men det är typ de här två jag använder. Så Rexona, vet ni, I'm all about that life. Jag har lite mascaror. Isadoras älskar jag. Det här är deras nya High Impact Lift och Curl. Jag lämnade den här öppen, så den torkade ut när jag åkte till bort. Men jag har redan köpt en ny som jag använder. Älskar, helt fantastisk mascara. Den bästa, Isadora gör ändå väldigt, väldigt bra mascara tycker jag. Isadora är ju inte dunderbilligt, men det är absolut inte heller dyrt. Och de gör så bra mascaror. Nu ser den här nästan ut som att den inte är så torkad längre, men den lurar mig nog bara. Jag lämnade den öppen typ så här en helg, så jävla dum. Men jag tycker om den här jättemycket och jag tycker att det här är en av de bättre mascarorna som Isadora har. Och det säger en del, för de har riktigt mycket bra mascaror. So I love that for me.
Sen har jag Lancome Lash Idol, har jag också tagit slut på. Tyckte jättemycket om. Vann, jag satt ju i juryn för bästa mascara 2021 på DC Beauty Awards. Och då vann den här i år faktiskt. Den vann inte mitt betyg, den fick 4 av, alltså den fick näst bäst poäng liksom. Jag tycker jättemycket om den här, men jag tycker att prislappen är lite för hög. När jag liksom tycker om Isadoras till exempel lika mycket. Och det är ganska stor prisskillnad här för mellan minst 100 spänn, kanske 150. Så gillar Lancome, men det är inget superspeciellt. Jag använder Vattenfalls mascara ibland. Och när jag gör det så har jag använt den här. Det finns flera videor, eller jag har använt den här tidigare. Och jag har också haft med den med flera empties och sådär. Det här är Infinity Power Lash Waterproof från LO Cosmetics. Helt okej på egen hand. Men jag gillar att lägga en vanlig mascara för att få liksom volymen och så. Och sen lägga den vattenfasta över. Och då är den här jättebra, för den är verkligen en bra... Förlåt mig, det börjar bli torrt i halsen igen. Jag är så jävla trött på den här pollenperioden. Men själva den vattenfasta delen på den här är fantastisk. Men jag gillar den inte jättemycket på egen hand, förstår. Eller jo, det gör jag. Men den gör inte så mycket, det får inte så mycket längd, det blir inte så mycket volym på egen hand. Men för att liksom låsa in andra mascaror så är den svinbra. Jag har lite, jag pratade om det här i min förra Charlotte Tilbury-video. Den här Magic Away-concealern är svinbra, men jag hatar, för det första så får jag inte upp den här. Jag hatar den här förpackningen, och den hade torkat upp nu, så nu slänger jag den här. Jag hade kunnat använda den kanske, vi säger en vecka till oregelbundet, men den här är svinbra. Men jag rekommenderar inte er att köpa den, för att förpackningen är tamsatan det värsta jag har varit med om i hela mitt liv. Om ni någonsin tycker att Anti-Age från Maybelline har en dålig förpackning, då ska ni se den här jäveln alltså. En sak till som jag tagit ut ifrån Charlotte Tilbury, den här är lite messed up som ni ser också, är deras puder. Det här är deras Airbrush Flawless Finish i Fair. Älskar den här, det är en av mina mest älskade, mest omtyckta, mest använda puder också genom tiderna. Jag har köpt en ny, jag har redan börjat använda en ny. Vi pratade om det i Charlotte Tilbury-video nyligen när jag testade deras krämbronser och pratade mer om deras nyheter. This is my boo, I love it. Jag har också tagit slut på en heat protector ifrån Lövengrip. Och jag har en ny stående här. Supertrevligt värmeskydd, det är från deras long lasting serie. Superbra, men det är ett sånt där blött värmeskydd ni vet som vi har pratat om. Att jag gillar ett torrt typ när jag stylar om mitt hår. Men den här är riktigt bra. 2 stycken brynvax. Gamla favoriten. Det här är en sån brynvax som verkligen får den här typen av effekt jag har idag. Som verkligen får brynen att stå rakt upp. Älskar Anastasia Brow Freeze. Men den är skitbra, jag älskar allting med den. Sen släppte Depend deras Brow Lift Illusion. Och vinnaren var segrad. Det är inte lika lyxig förpackning, den är väldigt liten. Mängdmässigt så är den inte så mycket mindre. Nu ska vi se, 5 gram, i den här så är det 8 gram. Det är ganska stor prisskillnad, det är mycket stor skillnad. Jag älskar den här från Depend, det här är liksom livet. Alltså jag har redan snart tagit slut på en ny. Jag använder basically ingenting annat. Det här är liksom livet. Få mina bryn att sitta på plats hela dagen, varje dag, oavsett aktivitet. Jag har tagit slut på ett glow serum ifrån Mantle. I absolutely love it. Det här är en av de bästa hudvårdsprodukterna jag någonsin har testat. Det är ett oljeserum kan man säga. Det är inte riktigt som en renodlad olja. Men den är väldigt, väldigt oljig. Ger fantastisk lyster till huden. Lugnar. Oh, helt magisk. Fantastiskt fin. I smink, på smink, under smink, i hudvårdsrutinen. You name it. Kostar ett halvt ben, men ärligt talat, you do you med dina pengar. Men den här är fenomenal. Jag har tagit slut på Unites Texturizing Hairspray. Jag gillade den. Jag vet inte om jag tycker att det var något dunder speciellt. Men jag gillade den, verkligen. It was really really nice. Unites stora 365 hårspray är alltid slut. Jag tror att jag har knäckt koden alltså. Den är alltid slut, vilket jag tycker är synd, för att jag älskar ju den. Men då har jag kört den här istället, vilket jag tycker är bra. Nu håller jag på att testa de här istället också ifrån Lövengrip, de här som ser ut så här från Lövengrip. Jag tycker om dem, men jag saknar mitt Unite 365 lite, för den är så bra. Pure's 4-in-1 concealer, jag behöver en ny, jag måste köpa en ny. Det här är en av mina mest älskade concealers också. Jag tycker den här är supertrevlig. Som sagt, mycket av de här grejerna jag pratar om i empties är ju sånt som jag verkligen älskar. Annars tar de liksom inte slut hos mig. Och den här 4-in-1 sculpting concealern har varit slut ganska länge. Jag älskar den, jag har den i LG3.
måste beställa en ny. Beauty Act har... jag har tagit slut på mitt favoritläppstift. Det är Instant Bare ifrån Beauty Act. Och du ser att den är nästan slut. Men de har släppt en ny förpackning. Så att jag har köpt den i den nya förpackningen. Eller jag har fått den faktiskt. Men jag hade köpt den annars. Det här är Instant Bare då ifrån Beauty Act. Det är en av mina mest älskade läppprodukter. Och ni ser ju, det är helt sjukt. Jag älskar den. Franserumet har jag också pratat om 1000 gånger. Jag har kört Rapid Lash, jag står bakom det. Jag tycker det är ett svinbra märke. Nu ska jag testa någonting nytt. För jag har använt Rapid Lash i mer än ett år. Ett och ett halvt, 2 år snart kanske. Och jag älskar det här. Men jag vet redan att jag älskar det här. Jag kan med gott samvete rekommendera Rapid Lash till alla. Men jag ska testa någonting annat nu. Så har ni ett franserum som ni vill att jag testar, säg till, för då ska jag köpa hem det och testa. Jag har en eyeliner från Makeup Mecca som var jättebra, det är deras fine line. Men nu har den torkat ut, nu är den slut. Jättetrevlig eyeliner, verkligen. Och sedan har jag en olja och en ja, det här är carotene oil från Rebecca Stella. Ingenting speciellt överhuvudtaget, no need to buy that. Men calm balmet däremot ifrån Mantle också. Helt jävla sjukt. Det är ett multibalm på torrfläckar, läppar, eksem, you name it. Den är helt fantastisk. Många använder den bara som en renodlad läppprodukt, men gör inte det. Använd den som en på alla torra partier du någonsin kan drömma om, för den är magnifik på alla sätt och vis. Och jag älskar Mantle. Och jag önskar att alla fick testa Mantle. Jag fattar att det är utanför mångas prisrange, men alltså de är så jävla bra. Jag tycker att de är värd varenda krona. Boom! Mic drop. Så mycket, alltså jag pratar så fort i de här och så mycket. Och jag hoppas att ni har gillat det ändå, eller så. Jag älskar er MTs, tycker ni om MTs, vad ni gjort slut på senast? Jag vill veta allting. Och givetvis precis som vanligt så vill jag veta vad ni tycker om alla de här sakerna som jag har tagit slut på. Är det någonting som ni inte håller med om? Vill ni tillägga någonting? Hjälp varandra ner i kommentarsfältet så blir jag otroligt glad. Tack för att ni kikade på dagens video. Nu ska jag gå ut, det är så varmt här inne, hela jag svettas bort. Svettig hela jag. Så tack för att ni kikade idag, ha en fantastisk dag, så ses vi igen snart.